cykelklubb, start nummer 313, Jenny Eliasson. Jag får inte se det. Jag hörde Åmos cykelamatör, som skulle heta Gabriella Nordin, start nummer 337. Motala AF cykelklubb, start nummer 312, Ida Wångren. Är det så de gör? Team cykelågen, cykelklubb, Kalmarföreningen, start nummer 332, Emmy Andersson. Ja, de lottar ut hur de ska starta. Ja. Cykelklubben Falken, Stockholm, start nummer 301, Emily Persson. Alla vill ju stå längst fram där. Staffanstorp cykelklubb, start nummer 314, Elinor Husko. Ja, det dröjde väl innan hon kom. Nej, jag vet inte. Ja, det är... Tranemo cykelsällskap, start nummer 335, Edith Wilson. Jag tyckte applåderna minskade markant. Det måste vi bättre oss på. Team Crescent kommer till start med start nummer 325, Emma Ahlstrand. 326, Ida Erngren. 327, Kristina Morin. 328, Sara Mustonen. 329, Alexandra Nesmar. 330, Malin Rydlund. 331, Selma Svarf. Samtliga alltså från Team Crescent, DARE cykelklubb. Cykelklubben Hymer, Linköping, startar med 303, Charlotta Karlsson. Härnösands cykelklubb, startar med 309, Emmy Thelberg. CKHVR 16. Ska vi se här. Där hade vi dem. Start nummer 302, Julia Karlsson. HVR 16 står för Husqvarna Vätterstaden Racing 2016, om någon undrar. Team Ormsalva Athletic Club. Falluföreningen. 334, Frida Knutsson. Hur bra är det? Ja, jag vet inte. Det verkar ju inte klokt. Åhus cykelklubb, start nummer 336, Hanna Nilsson. Va? Giro cykelklubb, Göteborgsföreningen, 306, Jeanette Arbjörk. 307, Katarina Rutgersson. 308, Marie Rydne. Vidare Stockholms cykelklubb. Start nummer 315, Alice Andersson. 316, Camilla Backman. 317, Ulrika Högberg. 318, Hanna Johansson. 319, Ingrid Källström. 320, Sara Penton. 321, Madeleine Ståhl. 322, Klara Sell. 323, Cecilia Widegren. Samtliga alltså Stockholms cykelklubb. I en av de vackraste dräkterna just nu i Sverige, tycker jag. Stockholm, typ. Offside var ju det där, kanske. Borås cykelamatörer. Start nummer 300, Felicia Svanhed. Vidare, Laxå cykelklubb. Start nummer 311, Monica Holler. Falu cykelklubb, start nummer 305, Louise Rundqvist. Svanesunds GIF, start nummer 324, Malin Berlin. Och vi avslutar med Team Henriksson cykelklubb. Start nummer 333, Sara Olsson. Har jag bommat Seko Valal?
Ursäkta mig. Ja. Cykelklubben Valhall. Startar med 304, Sofie Sundström. Cykelklubben Valhall, Stockholm. Jag var lite tidspress där, men det är 1,5 minut enligt min klocka. Kvar. Ja, då ska vi se om det är klart till start. Målchef Benno Nyberg är den som håller i taktpinnen nu när vi ska släppa iväg fältet. Titta här om det är till vänster, om det är Nettan som står där. Och som sagt tjejer, det är alltså masterstart i andra ledet. Första 2,5 kilometer. Så alldeles till vänster där, bakom där. När ni det är väl Nettan det som har kört in då i Källströmskogen. Vad är det för här? Smala, krokiga vägen, så är det alltså masterstart. Det är Nettan. Vi kommer att ta det väldigt lugnt där. Alltså det ja. Ja, då har de tagit sig fram där då. Nej, men ni svänger höger bort mot ja, det verkar som det är lättare än det. Stensbrohult. Det är det då logiskt. Släpper vi farten fri för det är det. Cyklisterna. Det är lättare. Då ser vi på tävlingsklockan att det är just nu 30 sekunder kvar till start. 30 sekunder kvar till start. Klockan tickar upp mot 13.00. Det är dags för dameliten. 7 varv på den 18 kilometer långa banan. 126 kilometer. Vi hoppas att vi får se en lika offensiv cykeltävling som vi har sett på förmiddagen med här juniorerna. Vi håller tummarna för det. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Lycka till nu! Masterstart, vet nu vet du vad det är va? Ja, det är när den startar allihopa. Ja, de får med bilen framför. Ja, de får inte köra på förrän efter 2,5 kilometer. Nej. Bilen, men de filmar ju. Här kommer de nu. Ja, kommer ledarbilen nerför. Här håller de ju ut avståndet rejält. Nu har det ju varit masterkörning så nu får man ju liksom inte passera bilen, men annars så håller de ut motorcyklarna och bilarna, för framförallt i alla fall bilar, så det går faktiskt inte att åka lika fort med en bil som man kan åka med cykel på den här vägen. Det är småknixig och ja, väldigt rolig att cykla på faktiskt. För oss som har testat den. Om ni inte har gjort det så tycker jag ni ska prova. Om ni är här i Burseryd alltså. Sitter ni framför datorn i Kalix så kanske det blir lite jobbigt. Men då får ni komma till Burseryd någon annan gång. Och kika in banorna här. Det har ju blivit klassisk bana det här, Västboloppsbana, de senaste åren. Och det är ju 86 år en enormt utslagsgivande bana. Det har ni ju sett här i här juniortävlingen. Och det är ju första gången på många, många år som man kör ett svenskt mästerskap på landsväg, på en grusväg. Men ni ser, det har, som jag vet så har det inte blivit någon punktering. Jag har inte sett någonting i alla fall. Men vi har inte följt alla, så att jag ska inte svära på det. Men det känns ju inte som det var så många som har punkterat i alla fall idag. En punktering, ja. Ska ha blivit någon punktering i alla fall på grusvägen. Det gäller ju liksom att ligga i de två strängarna så att säga. Och sen se upp för de vassa stenarna. Det ligger ju några stenar här och där. Det kan man ju inte undkomma på en grusväg. Men som sagt, det är riktigt, riktigt fin grusväg. De kör. Nu kommer de. Nu kommer väl ytterligare bil. Väldigt var lång tid ifrån. Och ni ser ju själva att de har tagit väldigt lugnt nerför här. Jag har ju gått gått mer än 5 minuter sedan de startade. Så att de har verkligen tagit det piano. Ska vi se om de tar det piano när de kommer ner och släpper farten fri här. Eller om det är någon som vill sätta fart på det här från start. Där ligger de.
såg ibland att Frida Knutsson sitta långt fram. Frida, hon brukar ju åka offensivt, så att vi får se om det händer någonting. Kommer vi alltså... Var det inte hon som vann? In bakom huvudklungan. Avslutas med tjejen från cykelklubben Valand i Stockholm, Sofie Sundström, startar med 304. Men nu är de samlade. Ska vi snart göra så att, ja, nu har de faktiskt släppt farten fri. Det var inga sådana här superattacker direkt som vi stod i juniorklassen. Här rullar de på i maklig takt. Samtidigt som Treberg passerar här vid målet. Ut och checkar banan inför morgondagens linjelopp. Treberg som dominerade, får man väl säga. Det måste man säga. Tävlingen i fjol. Linjeloppet. Det var första varvet. Tog hem alla de tre medaljerna, precis som Motala gjorde här. Rickard Larsén är ju regerande svensk mästare. Niklas Gustafsson var två och Ludvig Bengtsson trea. Sen var det Jonas Ahlström som var fyra. Wetterhall Treberg var femma. Lukas Eriksson var sexa. Marcus Fogelom Karlsson sjua. Det var alltså sex Treberg bland de sju främsta i fjolårets SM på herrelit. Jag tror faktiskt inte det kommer bli så i år. Det finns många starka cyklister på plats här. Jag tror att det kommer att bli en riktigt, riktigt trevlig tävling. Och att vi kommer att få se flera team som kommer att visa upp sig och kommer att vara med och fighta som seger. Vad trevligt att se den senaste dubbelmästaren i SM på plats. Björn Johansson, 1987, vi väntar. Ludvigsson, han är sugen på att bli nästa mästare. Björn Johansson alltså vann dubbeln, både tempolinje i Tidaholm 1987. Det är faktiskt den senaste som har gjort det. Det är alltså 30 år sedan. Och nu är det alltså Tobias Ludvigsson som kan... Han har möjligheten, han är ju tempoloppet. Men som sagt, det är tufft. Och som sagt, det är få förunnat att vinna ett linjemästerskap i herrelitklassen. Många som vill göra det, få förunnat. Och som sagt, dubbel och vinna båda disciplinerna samma år. Det var alltså 1987. Före det så var det 1980 i Uppsala när Bengt Asplund segrade. Och sen tror jag Gösta Fogelund Pettersson också har varit dubbelmästare. Men det var före min tid inom cykelsporten. Då ska vi se. Då ser ni att tjejerna, de rullar på i maklig takt. Det finns inte så mycket att säga. Det rullar på. Skulle tro att det går i 35-40 kilometer. In mot grusvägen. Och nu är det ju så att börjar körningen så är det inte optimalt att ligga här bakom. För nu ser ni, nu ligger de ungefär 3-4 i bredd. Men om 200 meter där så finns det egentligen bara två spår om man inte vill... riskera och punktera, för går du i mitten där, då blir det för det första väldigt tungt och för det andra svårt att köra. Så vi får se om det delar upp sig, men det är ju väldigt kompakt här när de går in på gruset. Och det är också lite halvotäckt också för där man ligger. Man vill gärna ligga lite längre ifrån på grusvägen, inte som jag sa tidigare. Bara någon centimeter bakom cyklisten. Men det, i det här fallet så ser vi faktiskt att de går på... Ja, nu börjar de ser ni, dela upp sig i två gäng så att säga. En som går på höger och en som går på vänster sida. Och det är ju det optimala. Inte åka mitt i det som vi ser någon cyklist. Det är som sagt, det är betydligt slirigare att åka där. Och det är svårare och det är betydligt lättare att få punktering. Det är alltså damerna som tar sig... an den lite drygt 3 kilometer långa grussträngen för första gången idag. De har självklart varit här och provat banan tidigare. De har full koll på hur den ser ut. Och de vet hur de ska ta sig an den här. Och det rullar på här i ganska maklig takt får vi säga första gången. Vi får se här när vi kommer fram till den första lilla knäppan så att säga. Där det stiger upp. Vi kommer ju upp mot Stavås. Och då ska vi se om det blir någon... ser inte ut som någon som höjer farten så det är enormt. Det rullar på. Men det är inte så att de
att de... Det går inte sakta heller. Vi ser att de får bita i här för att gå med. Nu är vi av oss. Det är den fasta kameran som står ju här uppe. Så det är den första första stigningen, rejäla stigningen. Och då ser vi faktiskt att Sofie Sundström från cykelklubben Valhall har lite problem att följa. Och sen så kommer en härlig utförslöpa. Här gäller det liksom att vara lite våghalsig och släppa på. Sofie, hon törs inte riktigt släppa på här. Hon tar det väldigt lugnt och då ser ni, då rinner de iväg. För nu går det, de som åker fort där framme, de som törs satsa. För här går det riktigt, riktigt fort om man trycker på. Och tyvärr så ser vi att, och det är ju egentligen tråkigt. För egentligen så skulle hon inte behövt släppt här, tjejen. För det här är ju egentligen bara att hon inte tordes trycka på. Så vart den här luckan till det övriga fältet. För hon var med upp på krönet på backen. Så hon är ju tillräckligt stark. Men kanske inte riktigt vågade trycka på där. Och då vart den här luckan. Och nu får hon ju slita rejält för att komma ifatt. Så att vi får se om hon får kontakt här igen. Det kommer att bli en rejäl... Så som sagt, man måste vara lite våghalsig och tordas släppa på, trycka på. Och det kommer att gå fort nedför grusvägen. Kommer de upp. Och det här är det ju som sagt riktigt brant. Det syns inte på... För er som följer då tävlingen på storbildsskärmen här i bokskogen eller hemma så förstår ni kanske inte hur brant det här är, riktigt brant uppför. Och nu ser vi faktiskt att det är fler åkare som tvingas släppa kontakten. Nu får de en välbehövlig vila. Men ligger man i den här positionen så måste man ju satsa brutalt för att försöka komma ifatt. Då kommer man sen ut på asfaltsvägen och det rullar på, så då är det... Är man körd? Ni ser, det är nog en 5-6 stycken där framme som även de har fått släppt kontakten här på det första varvet. Så det rullar på. De vill inte åka så sakta på gruset. Det är bra fart. Kul att det inte var riktigt semestertempo när cyklisterna gav sig iväg här. 13 minuter har de varit ute på det första varvet. Vi vet att här juniorerna var strax under 28 minuter, 27:50 om inte jag missminner mig, var den snabbaste tiden som våra här juniorer hade på det här varvet. En liten bit kvar på detta grusparti för cyklisterna längst bak i fältet. Jag skulle tro att våra täten i damklassen, de har nog svängt vänster nu. Har gått ut från gruspartiet, ut på asfalten. Då har de åkt lite drygt 7,5 kilometer ungefär. De kommer ju snart fram mot den passagen. Här är ju som sagt lättåkt. Ni som kan följa det på tv ser ju då att grusvägen är väldigt, väldigt fin. De har lagt ner ett enormt jobb på den här grusvägen. Jag tror nog att det här är nog en av Sveriges finaste grusväg som man kan få tag i. För det är riktigt, riktigt fint. Och det har de ju lagt ner jobb i flera år här. Vespoloppet har ju körts under ett antal år. Så de har ju hela tiden slipat på att få det här så bra som möjligt. Ja, det var en bit kvar där. Hon hade en backe till, ja. Innan hon var ute vid vänstersvängen. Ska vi se om MC'n kan sen köra upp och komma i fatt.
Stupeklungan för att se vad som händer. Landcyklisterna där framme. Så de har en MC som kör där också och filmar. Ni förstår nu att det är ganska långt. Här blir det asfalten. Svänger vänster och går ut på asfalten. Och som sagt, här blir det väldigt, väldigt lätt åkt sen. Det är en liten bit här som det är lite svagt uppför. Men sen blir det svagt utför under ett antal kilometer innan man svänger vänster nere vid Pilagården. Ja, en av tjejerna från Stockholms cykelklubb som hade tvingats släppa kontakten också. Oj, nu blåser det på riktigt rejält. Och kan säga så här att om det blir lite blåst så kan det faktiskt bli lite kantvind på vissa partier av banan. Men nu... ser det ut som det har stannat upp faktiskt i klungan. Och det kan vara så att... om det här är täten så kan det vara så att de kommer att få kontakt. För nu går det riktigt, riktigt sakta. Här skulle till och med jag sitta med utan problem. Vi har ju två cyklister där i en liten ledning. Vi får se om de trycker på här. Börjar ju bli lite mer fart. Är det... så att de får en liten lucka där, eller? Jag tror att det var en liten tempohöjning där i klungan och sen så kom de i fatt. Lite mer avvaktande åkning i damklassen kan vi säga. Ska vi se om det kan vara så att det är någon som kan ta tag i taktpinnen. Vi hoppas ju att det är någon som något team eller cyklister som är om. Och då ger vi dem stora applåder. Två var kvar. Sara Olsson längst fram lämnar över till Julia Karlsson som snart lämnar över till Jeanette Arbjörk, Sara Penton. Så hade vi Ida Engren, Alexandra Nesmar, Frida Knutsson och Hanna Nilsson. Ja, ni känner igen dem nu. Cyklisterna i täten på damidiklassen. Vi hörde alltså 2:40 tidsavståndet senast ner till nästa grupp. Så att de kan vi räkna bort. När de passerar här förra gången. Är det några få eller är det en samlad grupp? Det är frågan. Det här är inte alla cyklister. Det är Alexandra Nesmar som sitter med här i gruppen. Och då hoppas vi att de passerar även den här gruppen. Det är alltså Alexandra Nesmar som sitter med här. Det är väl, då ska vi se om de kommer ner. Det är väl Jeanette Arbjörk. Hur stor är luckan fram till? Vi såg dem där framme. Och vidare, var det Frida... Nej, vi ska se, är det Frida Knutsson där? Som sitter Alexandra Nesmar är helt säker på att det är, och Jeanette Arbjörk är den sista cyklisten som, men vi har cyklister där framme. Och då, om vi har räknat rätt, ska vi ha fyra åkare där framme. Och de fyra som vi är säkra på, jo visst är det Frida Knutsson. Nu är jag nästan 100 på det här. Jag har inte sett. Men ni ser att det är inte långt fram. Det är inte långt fram och de åker på riktigt ordentligt. De kan faktiskt komma i fatt den här gruppen. Vi har... men det som vi är intresserade av, det är om vi får någon uppgift på om vi har en grupp där framme eller om vi har enstaka cyklister. Det är en grupp, ja. Det är alltså en grupp cyklister. Då har vi alltså fyra åkare framme. Och då kör vi ut
uteslutningsmetoden, då är alltså där en gren finns med där framme. Hanna Nilsson finns med där framme. Sara Mustonen finns med där framme. Och Julia Karlsson. Sara. Det är Sara Penton. Jag säger fel hela tiden nu. Sara Penton självklart. Ni förstår vad jag menar. Sara Penton självklart, Stockholms cykelklubb. Julia Karlsson, cykelklubben HVR 16. Hanna Nilsson, Åhus. Och Ida Erngren från Team Kressen. Där har ni de fyra i täten. Och de som jagar som ni är, precis ligger bakom med motorcykeln, är ju Frida Knutsson från Team Ormsalva Athletic Club. Det är Jeanette Arbjörk, Giro Cycle Club. Och det är Alexandra Nesmar. Och då undrar ni varför... Ja, nu gick ju faktiskt Alexandra. Hon är med och drar här. Tänkte om hon skulle stå över. Hon har ju Ida Erngren där framme. Men kanske känner att det är bättre om de blir två igen där framme för att skapa. Det innebär ju att hon drar upp två cyklister till från upp till tätgruppen. Ja, vad kan det vara? Vi ska se. Vi ska ta en tid när de kom, om vi kan se när de svänger vänster upp mot Pilagården för sista gången. Det är inte långt kvar. Men de piskar på. De trycker på riktigt rejält den här gruppen också. Här går riktigt fort även här. Och ni ser, de tar faktiskt in på gruppen där framme. Nu tar de in riktigt rejält. Om de är oense där framme eller om de kör. Och nu är det ju, nu står Nesman över. Och vill inte vara med och dra nu. Frida Knutsson tog ju en jätteförmaning där. Och i det här, när det går svagt ut för, och det går fort, så har ju Frida Knutsson ett ruggigt tryck i pedalerna. Nu svänger de. De svänger alltså där. De svängde där. Och jag skulle tro att det är mindre än 10 sekunder. Mindre än 10 sekunder, och ni ser där borta. De är på väg i fatt. Jag trodde nog inte de skulle ta det här, men de kör riktigt bra. Och då försöker Alexandra Nesmar attackera från den här gruppen. Hon attackerar Nesmar och hon får en lucka. Alexandra Nesmar attackerar från den här gruppen. Och försöker då att få kontakt med tätgruppen. Men klarar hon av det där själv? Det är frågan. Nej, de är ju fattade nu. Helt klart var det så att hon försökte där. Efter svängen och försökte att attackera så de två andra inte skulle få kontakt. Men vi har alltså fyra stycken längst fram i täten. Det är alltså start nummer 302. Julia Karlsson, cykelklubben HVR 16. Vidare så har vi med också start nummer 320. Sara Penton, Stockholms cykelklubb. Vi har 326, Ida Erngren, Team Crescent, D-A-R-E. Och vi har start nummer 336, Hanna Nilsson, Åhus cykelklubb. Där har ni de fyra som ni ser ryggen på. De har passerat uppe vid högsta punkten vid Pilagården just nu. Och trion här försöker att täppa till den där luckan. Men jag tycker att luckan växer. Luckan växer nu till de tre. Och här är det nu Jeanette Arbjörk från Giro Cycle Club som försöker. Det är hon som är i dragposition nu. Och nu börjar det snart och blir utför ner mot Stora vägen, som jag kallar den. Vägen mellan Smålandstenar och Börseryd. Och Frida Knutsson gick inte fram där och vaktar Alexandra Nesmar, den som tar över taktpinnen här. 15 sekunder. Ja, ni hade den, jag hade den känslan. Det växte där upp för stigningen. Ut på sista varvet.
Tätkärgerna har redan svängt borta. Där ser ni dem. Fyra. Kommer snart att försvinna ur bild, så att säga. Och de ser ju... Den här trion ser ju de fyra där framme hela tiden. Men de har nog också känslan, liksom, de känner att de har tappat. De var ju så nära där. Precis innan de... 20 sekunder nu, tidsavståndet. 20 sekunder. Och nu hoppas jag att... Ja, nu försvinner vi från den här gruppen. Och om de inte kommer i fatt så ska vi säga att de har gjort en riktigt bra tävling här. Och det var den där sista, riktigt tuffa stigningen. Den branta som avgjorde. Och det var tjejerna, det är ju inte några... Det är de stora favoriterna. Man kan väl säga att Julia Karlsson, cykelklubben HVR 16, är väl joker i det här. Men hon har kört bra, så det är ingen överraskning att Julia i den svarta dräkten som ni ser går ner nu är med i den här gruppen. Ja, men ni känner igen dem nu. Det är alltså längst bak här i svart. På bilden så är det alltså Julia Karlsson i orange svart, Ida Engren från Team Crescent. Sen har vi Sara Penton, jag ska inte säga fel någon mer gång, Sara Penton och ingen annan, Stockholms cykelklubb i den blå med gult och rött. Och sen har vi i svart och lite gult och rött är det väl i OU-sträckten, men mest svart, Hanna Nilsson. Ja, men vänta, jag ser ju här. Ja, men herregud, du är ju koko. Ja, men jag är inte koko. Ser det som händer. 25 sekunder, tidsavståndet, det växer. Ja, allting talar för att det är bland dessa fyra. Vi har de tre medaljörerna. Du är ju knäpp alltså. Det här är ju jättespännande, och sen är det ju tråkigt också när vi har fyra cyklister och det är bara tre medaljer. Man skulle ju gärna vilja dela ut den lilla bronsen till den sista fjärde, men det kan vi ju inte göra. Men ja, det är ju idel klasscyklister, och som sagt, det är ju ingen cyklist här som vi tycker är väldigt konstigt att de sitter här i tätgruppen när det är bara några kilometer kvar. De kör ju riktigt bra. Ja, de har snart varit ute i 3 timmar och 40 minuter. Så det har varit ett kraftprov. Sara Penton slår åt sidan. Hanna Nilsson går fram. Och Julia Karlsson ser stark ut. Bra tryck i pedalerna där. Ida Engren. Ja, här är ju faktiskt ingenting självklart när de kommer in på upploppet. Jag står fortfarande kvar med mitt tips. Jag sätter min krona på Anna Nilsson. Jag kan inte få se här. Som sagt, det här är som sagt inte klart. Det här är fyra tjejer som är väldigt kompetenta och kan bli svenska mästare. Alla fyra. 40 sekunder. Ja, nu har liksom själva gummisnoden gått av. Det är inget snack om saken. Då måste de här totalt stanna av här på slutet. Och det blir en taktiskt spel. Och det tror jag inte de kommer att göra. Inte när vi har en sån här backe heller på slutet. Så det är liksom ingen vits med att gå ner i och bara köra 3 kilometer i timmen. Så här kommer vi att få en... De kommer att rulla på så här. Och ni ser att fortfarande så... Det är ju ingen som står över. De försöker vara med. Och det är korta förningar. Så att... Det är Julia Karlsson som tar det. Nu tar de ju en... Riktigt lång förning. Kanske
Och det kan ju vara både nackdel och fördel. Det är ju nackdel att plocka ut lite för mycket kraft där, men alltså om man sitter där i utbrytningen och någon som tar en jätteförning hela tiden och känns jättestark, så får de ju lite psykologiskt övertag faktiskt. Då känner man så här, oj, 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 vad stark hon är. Hon drar ju, det här kommer jag aldrig att klara av. Så det här är ju, som sagt, vi sa att det var ett taktiskt spel. När vi pratade om här juniorerna, det här är ju också ett taktiskt spel och man ska försöka. Försöka se så oberörd ut som möjligt. Nu är det alltså mindre än 2 kilometer kvar till målgång för de seniorerna. De kommer alltså att svänga vänster här när de kommer in i Buschryd. Och inte långt kvar nu. Lätta kurvor här, det ska inte kunna hända någonting. Hanna Nilsson är den som tar den där böjen. Först lämnar över till Julia Karlsson, Ida Engren, Sara Penton. Och så Hanna Nilsson nu längst bak. Ja, ni känner ju igen de här cyklisterna nu. Inget. Som sagt, Julia är ju väldigt dragvillig här på slutet. Och så såg vi att Sara Penton kastar någonting. Ville lätta på vikten lite. Och nu är de snart nere vid den sista... ska vi säga sista problemet, den är vänsterkurvan, men den är fullfartsböj, så det ska inte vara något problem, tycker jag. Nej, fullfartsböj där. Ni såg de passera skylten med 1 kilometer kvar till mål. Blir det något taktiskt fortfarande? 55 sekunder tidsavståndet ner till grupp 2 som innehåller 3 cyklister. Nu är det Julia Karlsson som fick den där platsen längst fram. Kanske inte där man vill vara, men hon verkar dragvillig. Unga tjejen tävlande numera alltså för cykelklubben HVR 16 som var i ledningen efter tempoloppen i bästa SM-klubb. Här kan de ta fler poäng. Hanna Nilsson längst bak här. Sitter perfekt och nu såg jag att Sara Penton försökte få en glimt var hon hade. Hanna Nilsson, jag tror att samtliga 3 är ganska skraja för Hanna Nilsson som vi vet har en riktigt bra spurt. Men som sagt, Ida Engren, Sara Penton, inte dåliga spurtar, inte heller Julia. Så att det här blir... riktigt intressant. Hur mycket kraft har de spenderat under tävlingen här? Hur mycket kraft har de kunnat lagrat i depåerna? Hur mycket har de att ge när vi börjar dra oss upp mot mållinjen? Det är inte långt kvar nu. Med tättgruppen fortfarande Julia Karlsson som bara pumpar på. Hon vill ha hård fart här. Tittar sig ut. Ser Ida Engren på sidan. Och Sara Penton lite dåligt läge då. Om Hanna Nilsson kommer nu så är Sara Penton lite instängd. Det är nackdelen att ligga där på insidan. Hanna Nilsson, nu börjar det. Nu drar de igång. Oj, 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 Julia Karlsson, vilken långsport. Och nu kommer Ida Engren. Ida Engren drar igång den stora sporten här. Och Julia Karlsson är bränd. Hon kommer inte att ta medalj. Vem kommer att bli mästare? Ida Engren är den som leder upp mot målet. Ida Engren fortfarande i ledningen och det blir Sara Penton eller Ida Engren. Det blir Sara Penton! Sara Penton vinner linjeloppet för Ida Engren, Hanna Nilsson och Julia Karlsson. Oj, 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 vilken drabbning det där vart. Kom ihåg nu att det kommer mer cyklister på upploppet. Svensk mästarinna. Ja, vi ska få det officiellt. Men det var ingenting, inget fult där på upploppet. Det var ju inte så att
Det var någon som försökte stänga någon annan. Det var en fair spurt och de spurtade sida vid sida. Men Sara Penton hade det bästa krutet på slutet. Ja, nu kommer nästa grupp alltså. Vi håller undan. Vilken avslutning av damernas linjelopp. Det var tufft. Julia Karlsson drog. Hon drog och drog och drog. Men sen när hon drog igång så orkade hon inte riktigt. Då ser vi på femte plats. Så har vi Jeanette Dahlbjörk, Giro Cycle Club. Ger hon nu stora applåder. Sexa, Frida Knutsson, Team Ormsalva Athletic Club. Sjua, från Team Crescent, Alexandra Nesmar.